Det är ju ingen dag som är den andra lik. Man måste noga förbereda sig inför varje pass. Även om det kanske inte alltid syns så är det ju en oerhört mycket lagarbete. Vi är många som måste prestera varje dag för att det ska bli så bra som möjligt och nå mot samma mål. Men det är ju också de här lagkamraterna som gör det lite extra roligt. Just nu så händer det väldigt mycket. Taktiken förändras. Man måste tänka till lite extra. Vi har en hel del utrustning att tänka på nu om vi ska veta hur den används på bästa sätt. Och det som är så fantastiskt är att få träffa alla dessa människor och se hur tacksamma och genuint glada de är över våra insatser vi gör för dem. Men Frida, tala om hur det kändes att slå Jo Haag i Holmenkollen. Ja. Vilken känsla. Ja, jäklar.